Vi är hjärtligt välkomna till den här presskonferensen. Och som vanligt så lämnar vi ordet till bortatränaren först. Så Igor Krull från Halmstad. Dina tankar så här snabbt in på matchen? Nej. Först och främst, grattis Magnus. Grattis Elfsborg. Tycker vi jämnt inställning i första halvlek. Där båda bjuder lite på lägen och bjuder lite på chanser både i omställningen. Men jag tycker vi stör dem i deras uppbyggnad. Det är ganska bra. Vi låser fast dem, vilket gör att de får variera och sparka lite längre. Vilket Elfsborg inte gillar kanske på Borås Arena. Sen har vi ställer om. Vi har bra variation i spelet. Men inte till riktigt jättebra lägen inne i boxen. Utan det är väldigt mycket avslut utanför box. Andra halvlek så Elfsborg har lite mer bollinnehav och börjar flytta oss lite samtidigt som de har väl några lägen, men det
med Isak i mål så känns det ändå hyfsat tryggt av backlinjen vi offrar oss framför boxen. Tyvärr så behöver vi inte börja skicka lite längre, lite större riskpassningar, vilket gör att vi inte får en trygghet i spelet förrän lite mer mot slutet. Men tycker det är hyfsat jämna tillställningar då på Borås Arena. Med lite flyt i 15 minuter så hade Mathisen nickat in den och så har det varit lite annorlunda. Så det, så är det. Ja, jag delar Igors uppfattning att första halvleken blir ganska, det blir en ganska öppen tillställning. Vi har några stora chanser och HBK har ett par också. Stör oss absolut i uppbyggnadsfasen och när vi är kloka nog och rör oss och spelar förbi så deras press så går det bra. När vi inte gör det så fastnar bollen och så blir det, fast ledde det till att de kom till ett par möjligheter. Men vi har chansen nog att leda i halvleken då, tycker jag. Andra halvleken startar bra. Jag tycker vi är väldigt bra i första 20 andra halvlek och tycker att vi egentligen ska punktera matchen där. Då har vi ett järngrepp om spelet och gör mål och har några stora chanser att göra ett andra mål också. Sen är det ju så när man inte har vunnit på någon match att man blir rädd om poängen. Vi har dessutom 127 minuter från onsdags i benen som tog ut sin rätt på många spelare. Jag fick göra tredje bytet ganska tidigt efter 72 minuter i tredje bytet. Och så det fanns ju en risk där att någonting skulle kunna ske med ytterligare några spelare. Vi har ju några som är nere för räkning. Rasmus Rosenqvist har legat sjuk i veckan. Tränade igår, rörde på sig lite i fredags, tog helt slut och ville byta i 83. Men man får inte göra som Rolf Sättlund gjorde en gång för många år sedan, nämligen ett fjärde byte. Det är inte tillåtet. Så vi gjorde inte det, utan han fick helt enkelt spela vidare Rasmus och kriga och gjorde det med en fin inställning. En fantastisk vinnarinställning, syns vi hade i Landskrona. Allt flyter inte perfekt, men vi jobbar hårt och vill oerhört gärna vinna fotbollsmatcher. Vi har fått vinna onsdag och fått vinna idag. Det betyder jättemycket det. Så det är vi glada för. Och jag tycker också att HBK gör en bra match. Och när vi trötta i slutet får några bollar in i vår box och Mathisen har en stor möjlighet på sin nick. Det är ingen snack om den saken. Som Kevin räddar och vi klarar. Sen är Jesper Karlsson några farliga kontringslägen också. Bland annat. Så var det. Vi är mycket glada över onsdagen och söndagens två segrar. Behöver det här uppehållet nu, för nu är vi lite tagna. Vi har några spelare som var skadade till den här matchen, eller varit en period. Och Lundevall fick gå ut tidigt med känning i låret idag. Många trötta på slutet, så att vi behöver hämta oss nu, samla kraft och komma tillbaka till Kalmar med massor av kraft och energi och två segrar i ryggen. Vad är diagnosen på Lundevall? Yes. Det var så en känsla som kom smygande under första halvlek och han kunde inte riktigt trycka ifrån. Det var inget som brann till, det vill säga att så det var ingen befarad bristning. Klassisk överansträngning, tror jag. Han var en av dem som spelade 127 minuter i onsdags på gräset i Landskrona och har ju spelat allt och tränat allt en längre tid, så det är klart att det kostar på. Och så fick ju Podell komma in och DG över till vänster och Emir ner på kanten, så det var ju vana positioner för de som bytte. Emir är ju högerkantspelare av rang och DG är väldigt fint till vänster, så laget hanterade det bra. Igår, hur är det med Odermar? Såg ut som han också tog sina knä eller ben eller någonting? Ingen aning, alltså, så här direkt efter matchen. Han känner att det klickar till lite, men det kan ju vara allt från lite vätska eller någon liten blödning eller vad som helst. Men Simon kommer ta hand om honom ganska omgående, så just nu direkt så efter match vet vi faktiskt inte. Vi väntar på Simons analys. Sundsvall vann idag. Det är 6 poäng upp till kvalplatsen nu. Hur ser du på det? Som tar vid efter landslagsuppehållet? Nej, 27 poäng kvar att spela. Mer än tillräckligt? Ja. Och Magnus, hösten för er, det är det här gyttret av lag som
finns bakom Malmö. Hur ser du på era möjligheter? Jo, vi är med i yttret där ju. Och Torios förbättrade ju vår position i yttret genom att passera ett par lag och fick lite med häng på några andra. Så det var ju mycket positivt. Så att, som sagt, samla kraft och komma klara till Kalmar. Så klart att en seger där skulle ju innebära att vi på allvar har en fin position inför spurten. Trevligt att du kom hit, Wagner. Det blir ett fråga. Ja. Borde komma ofta. Vad fan, det var i Malmö.